Uppgift 7, 9, förlåt. grafen visar en andragradsfunktion, som ni ser den röda. Bestäm funktionens största värde. När vi pratar om största värde så pratar vi i den där vertex, den där punkten. Men det bara y-värde, eller y-koordinat ni ska titta. Så 1, 2, 3, 4. Så har vi y är lika med 4. Det är största värde. Bestäm funktionens nollställe. När vi pratar om nollställe, det betyder dessa punkter. Det är inte okej att skriva bara så här 1 och 2, 3, 4, 5 och 5. Det är inte okej. Vi måste skriva x sub 1 är lika med 1 och x sub 2 är lika med, vad blir det? 5 som är x sub. Det är jätteviktigt. Ibland det finns en fråga som säger så, vilka x-värde är nollställe? Så ibland vi lärare ger, ja, därför de har sagt redan vilka x-värde. Men om de säger bara nollställe, det är jätteviktigt att ni måste skriva den här. Även fråga är vilka x-värde, jag skulle rekommendera att ni måste skriva på det här sättet ändå. Okej, bestäm funktionens symmetrilinje, så ni måste titta igen till den högsta punkten eller den minsta punkten. Just nu är det högsta punkten. Och det är bara x som ni ska titta. Så 1, 2, 3. Så det är 3 ska ni ha.